skulptur som heter Mottagare och sändare som står utanför Katedralskolan i Skara där jag arbetar. 1972 kom den upp. Jag tror att vilka som är mottagare och vilka som är sändare i skolan har förändrats oerhört mycket sedan dess. Men i grund och botten så håller vi på med samma saker, eller hur? Det handlar om att lära sig nya saker. Att skaffa ny kunskap och att träna in nya färdigheter. Det är vad ungarna fortfarande gör. Men på nya sätt. Men vi vet allihopa att lära sig tillsammans är väldigt mycket roligare än att lära sig ensam. Ännu bättre blir det om du har någon som står bredvid och ropar wow när det blir riktigt bra. Eller hur? Det är en sån här sommar när vi har gjort det. Jag jobbar på ett ST-program och där lär sig eleverna väldigt mycket genom att skapa. Mina elever är i väldigt hög grad producenter av kunskap istället för konsumenter. Det innebär att vi har fått jobba på ett helt nytt sätt med till exempel fria licenser. De digitala verktygen, möjligheten att jobba på nätet, att publicera på nätet, innebär att vi kan jobba kollaborativt på ett helt nytt sätt. Grupparbeten är inte längre en uppdelning av arbetsuppgifter utan att vi verkligen löser uppgifter tillsammans. Nätet innebär också att vi kan dela det vi skapar på ett helt nytt sätt. Mina ungar, de skriver artiklar, delar saker som de producerar med miljoner läsare istället för att som förut dela dem mestadels med min perm. Dessutom så finns det en wow-faktor här, nämligen att när du bloggar eller skriver på publikt plattform så finns det någon där ute, precis som på bryggan, som ropar wow och besvarar och utvecklar, kanske kommer med frågor, kritik. Det här innebär att vi måste ta ställning till när vi publicerar. Vill vi dela? Vill vi vara ett skyltfönster där vi visar upp? Titta vad mycket vi har lärt oss. Titta vad kul vi har haft. Eller vill vi ge bort? Vill vi ha ett godisbord där folk kan använda det vi har producerat? Bygga vidare på det. Göra någonting godare och bättre. Att dela glädje, det är fantastiskt. Det vet alla. Att nå framgångar och få dela och visa upp. Det ger något och det gör att vi får en extra dimension på det arbete vi gör. Särskilt i skolan är det jätteviktigt att få dela det här. Att få visa upp, att ha en publik. Ja, att bli delaktig och att känna att vi har en publik som är delaktig. Inte bara i våra fantastiska danser, utan i det arbete vi gör i historia, i svenska, matte. Det innebär att vi får en ny dimension på lärandet där. Och att ge bort, att använda de fria licenserna, det innebär faktiskt att andra kan lära av oss. Vi blir inte bara lärande, vi blir också lärare. Mina elever är med och skapa kunskap för andra. Och helt plötsligt när vi har gett bort det vi har lärt oss med fria licenser så kan någon annan mejla och säga titta, din bild har jag använt och den finns i min rapport. Ibland får vi sådana mejl faktiskt ifrån Taiwan, ifrån Kenya, folk som använder det vi gör. Nu håller vi på att blogga också på webbstjärnan, det här är vår demokratiblogg. Och mina elever har då valt att lägga allting de gör under en fri licens här. För att alla andra ska kunna använda, klippa in, göra det till en del av sitt lärande. Och därför så har de också tydligt tagit ställning för att de ska dela med fri licens det de själva har skapat. Och de talar om varför. Det här handlar om att bli en del i en gemensam kunskapsprocess. Och det här är, kan man säga, är ju möjligt att göra med lite äldre elever. Jag vill hävda att det handlar faktiskt om att lära sig vara rädd om sig själv. Att medvetet ta ställning till när vill jag dela, när vill jag visa upp och när vill jag faktiskt ge bort. Det här handlar också om att eleverna ska lära sig att skilja på det de bara vill dela och det de vill ge bort. För då förstår de kanske varför andra också ska ha rätten att besluta över när de vill dela och när de vill ge bort. Att förändra sitt arbetssätt från att vara konsument till att bli producent. Det innebär ju att man kan bli en del av ett globalt lärande. Att man kan skapa nya saker tillsammans. Och vi vet ju alla att möten där vi träffas, där jag kan ta till mig det du har gjort och gå vidare till det. Det är ju det som gör att vi skapar det som är viktigast. Ni vet Newton, va? Att jag har sett längre beror på att jag har stått på andras axlar. Tänk liksom om de hade sagt, du får inte stå på våra axlar för det här har vi skapat åt oss själva. Liksom. Då hade den inte sett särskilt långt. Utan det är ju först när man faktiskt låter någon annan bygga vidare på det jag har byggt som vi kommer riktigt högt. Om var och en ska göra ett eget sandslott kommer vi inte så långt. Så därför har mina elever bestämt sig för att när de dukar till julbord så vill de inte att folk ska komma och titta. Och de vill inte att folk ska be om recepten utan vi vill att folk ska sätta sig ner och hugga in.
Och om folk väljer att göra nya saker av det och hänga hela bruna bönor på skinkan, så säger vi att det är helt okej. Och god jul.